kväll och välkomna, Emily lägger en host direkt när vi börjar streama här. Ikväll igen! Vi ska fortsätta med Musse Pig nummer 5. Jag skulle ta upp den här Wikipedia-sidan som förklarar vilka alla Musse Pig-spel är. Chrissy Castle. Men det gjorde jag inte. Så det löser vi väl under kvällens gång om det är någon som har funderingar kring detta. Välkomna allihopa. Kystall, tusen tack för prenumerationen. 38 månader. Välkommen tillbaka till ytterligare månad. Wesper, god afton såklart. Hoppas du kan hitta någon stream att kolla på idag. Det verkar vara mycket streamers. Det var det streams-spel som var tvungen att, eller sugen på att kolla på ikväll, Wesper. Rospiggen sitter på färjan. Välkommen hit. Eller välkommen, ja, jo, välkommen hit får man säga. Du är ju på streamen. Susanne likes cake och kväll. Tjena skoteraggaren med lite nykokt kaffe. Lirod, god kväll, god afton. Kassettband, Emily peppar mera, Musse Pig. Jonsson, god kväll. My life in beats, välkommen. Där har vi Kristall som droppar in med lite emotes. Missy Pug, är det så, Rickard? God kväll, Rickard. Hur står det till? Hej Cassius, välkomna alla till den spännande fortsättningen på Musse Pig 5. Det femte spelet i Crazy Castle-serien. Och vi har 10 banor kvar av 40. Så jag tror väl att vi klarar med det här spelet efter ungefär halva streamen. Då blir det Shadowgate på svenska såklart. PAL-spel ska spelas, annars går vi inte på svenska. Så det är så. Är det billigt på 3 stycken? Ja, det är väl 30% billigare, Rospiggen, eller? Jag har inte läst på så jättemycket. För det gäller ju bara nya subs. Det brukar det vara i september och sådär. Så det är... Ja, men jag tror det är 30% billigare. Så det är säkert 30% billigare för... Ja, giftar du 10 så sparar du ju ändå det. Ja, precis. Ja, jag hann kolla på Nintendo Directen där, Rospiggen. Eller Kristall. Switch-samlingen, absolut. Den kommer jag boka. Det här Mario Versus såg ju lite coolt ut. Även om det såg ut av kaos. Game & Watchen är ju liksom en trevlig liten prydnad. Men jag undrar vad den kommer kosta, alltså. Jag är inte sugen på att betala mer än 400 spänn för en sån. Känns det som, jag vet inte. Men, ja, men och så var det ju 3D World är ju det bästa Mario senaste. Jag tycker 3D World är bättre än Odyssey. Men Odyssey är jävligt bra. Undrar om man kan bara vara... Nej, det tror jag inte, Rospiggen. Du kommer matchas mot randoms. Så det tror jag inte. Jag tror inte du kan spela det här Tetris Online eller vad det heter med folk du känner bara. God kväll, Gekos. Hej, Kim Apa. Välkomna. Välkommen till denna torsdag kväll. Nu ska fortsätta med Musse Pig. Sen ta några staplande steg in i Shadowgate. Det går på Tetris 99. Skapa password. Jaha. Går det på Tetris 99 så ändrar jag mig. Då bör det ju gå, tycker jag. Faktiskt, Rospiggen. Ja, skitsamma. Vi kommer nog diskutera Mario hela kvällen här. Rickard hatar att man inte kunde klara banan och köra på i hur man tvungen att samla stjärnor. Ja, just det. Det var ju ett liknande upplägg i Mario 3D-land också. Att precis, du måste prestera för att komma vidare. Jag och Emily co-opade 3D World på Wii U. Och det vi inte tyckte om i det spelet, Rickard, var att det gick på tid. För jag och Emily ville utforska banorna i lugn och ro. Men det blev liksom en hets hela tiden att försöka... Alltså, ja, vi kunde inte ta det i den tempot vi ville. Så på så sätt gillade jag inte co-upplevelsen för att det gick på tid. Single player-upplevelsen upplevde jag inte att tiden var något större problem med, för att man utforskar inte lika mycket single player, tycker jag, utan det är liksom roligt och roligare att spela ihop så där. Men jag och Emily, vi spelar sällan spel ihop, så det där är ett av de få vi har co-opat faktiskt. Kottingsback, god kväll.
Tech Box North, välkommen. Vi fortsätter med Musse Pig. Nej, men tjena Celsius, det var inte igår, nej. Hur står det till? Vart är min timer? Där är min timer. Hur står det till, Mr. Celsius? Vi satt här igår och hoppades på att vi skulle få en sista banan på Piff och Puff Remake. Eller Remix heter det väl utav dig. Eftersom att vi spelade Piff och Puff igår och alla satt och diggade i chatten till den sista banan där. Det är ju snuskigt bra musik. All right, typ 10 banor kvar här. Timer rullar, Musse Pig. Musse Pig 5, hur spelar man här nu då? Just det, vi hade fått en ny kraft här. Om man höll in uppåt. Ja, är det där en projektil nu? Vi har ju fått uppgraderingar till den här staven hela tiden. Är det här liksom ett skott som gör att jag kan döda fiender? Eller vad är det för någonting? Eller kan jag... Ja, det får vi experimentera med. Jag går och lägger mig tidigare än en pensionär i och med stambytet. Just det. Just det. Du har gått och lagt dig tidigt. Nej, den verkar ju inte... Okej, det här... Men är den här istället för äpplena då liksom? Eller vad? Vad ska den vara bra för? Det märker vi. Nu kommer den fin här. Har alla haft en bra torsdag då? Eller hur har den sett ut? Den här fördröjda attacken är fantastisk. Jag trodde att vi hade det lite lugnare på jobbet, men det hade vi inte. Det kändes lugnare. Jag får fortfarande en jävla massa att göra. Grus, Ove! Med Raiden. Grus vann! Har du besegrat din ärkenemesis? Fjärilen, eller vad är det du försöker säga, Grus? Det är ju fantastiskt i så fall. Stort GG. Det där måste betyda att Grus vann när ni skriver att Grus vann. Makes sense. Välkomna Grus Raiders till mera Musse Pig. Den här fjärilen låg det på pist. Nice. Då ska vi se, Grus. Är det typ... Du besegrar ju Taurus Demon i typ... Var det måndags eller? Är det här den andra? Välkommen återigen Grus Raiders, välkommen Grus Ove, Malin, välkommen Mingert, Emily kom in hit också igen. Och Spyware, god kväll och välkomna alla. De här skeletten verkar inte kunna gå och besegra då kanske. Är det därför jag har fått en attack som vi kan använda om och om igen? Nej, men tjena Weird Wolf. Hur står det till? Jag testar väl att gå upp här först. Så vi har alltså uppgraderat den här staven allt eftersom spelet har gått och nu helt plötsligt så... Nej, just det. Uppåt och B-sköten. Alla bossen, jag var sjukt nära på andra försöket, sen ännu närmare att plocka upp ett stor jäkla svärd, men jag blev för ivrig. Ja, Emily, det rapporterade Emily att han hade jättelite liv kvar. Det är väldigt lätt att bli för ivrig i det här spelet. Man tror att man har läget under kontroll, men det har man inte. Så vad är det för nytt svärd han har hittat? Ni som kan Dark Souls-spelen. Vad är det här för någonting? Ah! Kör han Zweihänder? Fan, det är... Jag tycker de är svåra att spela med, men... Kaxigt Grus. Men det vet jag... Jag vet, TMR körde ju Dark Souls Blind förra året, tror jag det var. Han satt också och spelade Zweihänder. Det kanske är liksom ett spelsätt som passar många. I mina ögon så var det bara ett stort svärd. Och stora svärd funkar, säger Grus. Blev vi träffade där? Vad hände? Nej. Alltså, vad är det med fienderna på den här? Den här världen tycker jag inte om till att börja med. Och hur får vi bort dem här? Mm.
Ah, okej, okay. vi kan skjuta sönder dem. Det var jag som inte fattade för. Okej, så inga fiender här verkar... Ja, i och för sig, det kan vara så att det är staven. Så jag sista försöket. Varje spelat med stora knackiga vapen. Jag är färdig att däckspela med snabba vapen och ta straight sword. Jag går ju alltid bara styrka och jättesköldar. Så jag brukar ta en mace eller... Mitt vapen är inte lika viktigt som min sköld. Utan jag tar det som jag orkar bära i stort sett med karaktären. Nu ska vi se om vi kan döda den här med ett äpple. Ja, det är jag det. Ångvälten. Ja, jo men precis. Nå, hej väl liknande. Fast jag kör ju återigen med... Hela Dark Souls 2 körde jag med... En 10 plus one-handed mace liksom. Det var det enda jag behövde. Men nu var den typ lite bruten i... Dark Souls 2 också. Dark Souls 1 vet jag att jag körde Black Knight Sword en gång. Det tyckte jag om. Och... Vad jag körde typ så här lång... Fast jag, när det vill, i Dark Souls 3 använde jag det där vapnet mycket. Som du fick utav... en av de första bossarna du... En av de första story-bossarna du besegrar. De här... ja, fan heter de? Watchers eller någonting kanske? Du hade ett svärd i ena handen och så hade du... En dolk i andra handen. Men sen byter jag alltid till någon great sheep. Mitt headset dog under fighten så jag hörde aldrig dödsskriket. Va, fick du någon nice av fjärilen förresten då? Var det någon god loot liksom? Ska vi se, vi har en bild kvar. Jag har sett den. Det var någon kristall vid någon eld där. Mario 3D All-Stars bokad. Ja, men jag säger det. Det får nog bli en sån också, alltså. Jag vill faktiskt spela Mario 64 i HD. Men vad tycker ni att smärtgränsen på den här Game & Watchen går, alltså? Som sagt, jag betalar ju... Jag känner att typ 400 spänn, det är någonstans där. Jag vill inte betala mycket mer än så, men det känns som det. Oh, jävlar, vi dör! Nej, det där var en... Fan, var det inte den, alltså? Ja, men precis, 400-500, ja... Mm, ja, men den köper vi, Emily. Det är ingen snack om så. 400-500 ser som ett spel, 650. Ja, kostar den 650 så köper jag nog inte Game & Watchen, alltså. Jag tycker det låter lite dyrt. Ja men här var en telefon. Den har vi inte tagit. Så, här kommer ju... Speldosan. Då somnar fienderna. Eller de somnar inte, de slutar gå. One up. Nej, fan, vi kommer ju dö här nu. Åh, fan. Jag har bara en träff kvar. Vänta nu. Hur fan ska jag överleva det här? Ja, men precis. Det blir ju väldigt smidigt, Emily, att streama Mario 64. Via Switchen, sådär. Och det kommer ju om 2 veckor också. Men... Vänta nu, jag kan inte släcka de här jävla eldarna. Va? De kan ju inte förvänta sig att vi ska ta skadan. Nu blir jag förvirrad. Kan jag lägga ett isblock över elden? Ja, det kunde jag. Okej. Okay. Då kan jag lägga ett is... Fan, han är här och härjar. Jag har ju bara ett HP kvar, alltså.
Ja, men precis. Och så måste vi hinna lägga ett isblock där innan han kommer. Åh, nej! Så står... Fan. Nej, men vänta. Hur fan ska jag klara av det här utan att... Jag kommer få dö, alltså. Jag vet inte. Ja, men precis, precis, rospiggen. Det känns... Alltså, vi har ju ingen information över hur liten skärmen är och sådär, så att... Men du vill ju inte... Du vill ju egentligen inte sitta och spela Lost Levels på den där lilla skärmen. Hur ska du se någonting? På Nintendo UK's hemsida så kostar den 45. Ja, det blir väl typ 600 spänn plus svensk moms plus elektronikskatten. Så vi är nog att kolla på den 700 spänn plus i Sverige. Alltså 699. Som Rosbicken säger, som ett spel ungefär. Det är säkert. Den väger inte så mycket, tror jag. Och den där elektronikskatten går ju på vikt. Tjena Al Greenery! Hur står det till? Den släpps dagen efter... Ja, det var ju november, va, Rosbyggen? Vi sitter och diskuterar Nintendo Directen här lite. Men alltså... nej, va? Kör Ninja Gaiden, är fast på 6-2. Ja, jag förstår. Det är bra kämpat. Alltså, de här är ju sämst. Man får ju bara äta skadan. Jag sa svårighetsgraden uppades lite från de föregående världarna här. Men det är ju inte direkt Adventure Island klurigt än så länge. Nej, men där kan vi inte heller gå upp. Det är tur att spelet inte går på tid, alltså. Spyro spelar hela dagen, så jag försöker gå med ett svärd man har för zonen. Det är vapen man kan starta med. Ja, men precis. Precis, Spyro. Många Dark Souls-spel så kan man ju köra de mycket tidiga grejerna. Trött på utskasta Janne och flygande Kaspern Gida. Ska till UK om 2 veckor innan. Synna Drivers. Ja, precis. Varför Nintendo... Pryl som kommer. Jo, du Sjöboy, det var ju Nintendo Direct idag. De förklarade att Mario fyller ju 35, så det släpps en jäkla massa grejer. Game & Watch, så man kan spela Mario 1 och Mario Lost Levels 2. Och sen lite HD. Vad heter de? HD Mario 64 och grejer. Ja, men dela på Rosby. Kolla Nintendo Directen där. Det var rätt mycket nyheter. Men alltså... Och det är det här som är lite konstigt här, för att... Mot tvättstugan, säger jag. Det här blocket vill liksom lägga sig där nere. Jag har inget val på... så kom de där. Jag har inget val på att jag får lägga någon där, utan de har liksom... preset-grejer, vilket är lite märkligt. Ja, kassettband kollade precis Al Greener att den skulle kosta 45 pund på i England. Tjena Bajamajan, välkommen! Hur står det till? Så det blir väl en 600-700 spänn i Sverige med såna här elskatter och allt som vi betalar här. Okej. Ja, för i USA visar de aldrig priserna med moms. Så jag vet inte hur det var i UK hos mackan. Nu ska vi se. Visst var det någonting här bort. Aha! Aha, jag kan ta bort elden.
genom att använda staven ovanför den. Okej. Okay. Jag vet inte hur mycket det kommer hjälpa oss, men... Det gick i alla fall. Så, kasta äpple på elden så han försvinner. Nu vill jag ju till andra sidan där egentligen, men jag tror att jag slipper ta ska... Ah, bra, bra, då fick vi den där också. Så det var ju bra. Den här banan har ju typ varit svåraste spelet hittills. Men jag fattar ju inte att jag kunde förstöra elden för den. Sen tror jag inte att vi kan förstöra all eld, utan jag tror att det är vissa specifika man kommer kunna göra. Så idag har vi middag med i sällskap. Det låter ju alldeles ypperligt. Jo, men det är bra, tack! Arbetsveckan har gått rätt snabbt, för vi har haft mycket att göra. Vi har spelat bra spel den här veckan. Vi avslutar Adventure Island i förrgår. Vi klarade av Piff och Puff igår på Nessen, och så nu spelar vi det här. Det här är riktigt bra. Kändes lite stelt i början, men sen var det bättre. Och imorgon är det fredag, Baja Majan, så det är... Det är inte mycket att klaga på här, inte. Nu ska vi se här. Ja, precis. Alltså, vi använder... Tjena, Stefan. Kolla! Nej, fan. Ah, oh, man ska inte hålla ner i knappen när man... Okej. Man förstör elden... Men nu kommer vi till det här problemet. Hur... Nej, okej. Jag måste... Okej. Jag har ett äpple kvar då. Ja. Jag måste stoppa han i sitt... härjande. Hade vi healing kvar också? Nej, vi har ingen healing kvar. Så vår HP är just nu väldigt viktig. Så vi börjar med att stoppa han där ett tag med hjälp av ett äpple. Smack. Sen antar jag... att de vill att vi lägger den där. Nej, men han hoppar ju ner det. Men det spelar ingen roll. Vi kan ta en smäll av han. Sådär. Bra, tack. Det var det som var problemet förra gången. Att vi inte kunde ta den där smällen. Jaha, vad käkar du för någonting då? Jag har tryckt i mig två mackor här innan streamen, precis. Sex stycken collectibles på denna här banan. Nej. Alltså jag fattar inte varför han ska stå och sikta så länge med den där, men... Det är väl säkert någon balans. Ja, men gratulerar Al Greenery. Ingen covid, skönt att höra. Ribs och skruvpommes. Not bad. Skruvpommes är fint faktiskt. Okej, så han vill inte gå förbi där. Men nu kan vi hoppa över han. Så jag såg att det var en kristall. Där har vi en full HP-grej. Vi har inget äpple än, va? Nej. Det här var ju upgraden vi fick igår, att vi kunde slänga de här sakerna. Nej! Nuggets och ris. Max nuggets. Kan man köpa på Ica. Ja, jag och Emily, vi har en airfryer, så vi köper inte nuggets, men vi köper kycklingpinnar, heter de. Det ligger typ vid fiskpinnarna. Men är istället för fiskpinnar, kycklingpinnar. Och de är faktiskt riktigt bra. Så har man lite ris och typ remouladsås till det eller någonting. Chenix and Tritos.
Aj! Jag tycker kycklingpinnarna är nice. Alltså, de hade kunnat valt ett bättre namn i dess marknadsföring. Med lite lime, ja. Men den, och i en airfryer så blir de grymma. Chickstick. Ja, men... Det kan man väl kalla dem. Jag antar att det inte kan finnas någonting bland de här. Ja, airfryern är jag och Emily jättenöjda med. Den har vi haft ett år nu snart. Vi gör ju mest, alltså... Pommes, färre friterade grejer. Eller sådana frysta friterade grejer. Vi har nästan inte liksom... Alltså man kan ju så här grilla helkyckling i den och göra muffins och grejer och sådär. Vi använder den mest som... Ja, en fritös. Fastän att det är en airfryer liksom. Men återigen, sådana grejer som exempelvis då färdiga sådana här kycklingpinnar och vegonuggets och sådär. De blir jättegoda. Ja, egna nuggets på kycklingfilé, det är jättelätt att göra, Kristallia, precis med typ panko och bröd och sådär. Ja, men känns Spive, eller Siva Erik, kommer in mitt i matsnacket, ja. Kan ni länka modellen? Ja, det kan vi göra, det är någon, när jag ser den lite härifrån, det är någon Philips X eller någonting. Droppar du frames? Jag har 0% droppade frames. 0 frames totalt. Så jag hoppas inte att... Är det någon mer som upplever att streamen laggar och håller på, eller? Är det bara Kristalls nät som bråkar? Men jag har inga utslag här alls på att det ska vara något. Perfekt här, det låter bra. Hur högt kan man hoppa med en sån här då? Boing. Okej, de har gjort sådär. Har vi äpplen? Nej. Men hur var det? Elden kunde vi... Inga problem där. Ja, men då så. Då verkar det tyvärr vara på din sida. Kristall. Nej. Okej, elden kunde vi döda med. Okej, jag fick för mig att elden blev förstenad. Precis som skeletten. Tjena, point blank. Välkommen. Just det, den där måste vi... Hur många har vi kvar att plocka? 2 kajser till. Nu när vi ändå kommer in rakt i matsnacket. Vad har folk ätit mer idag då? Har det varit en bra matdag? Mycket viktig komponent i den här streamen. Att hålla matsnacket uppe. Den här banan var ju betydligt enklare. Huel. Vad är huel för någonting? Buffé på båten. Var den bra? Vi lagar kyckling och ris med satay-sås. På burk, det funkar det också. Det lät inte dumt alls. Då är jag med. Spyware. Jag tyckte jag kände igen namnet, men nu ser jag det nog. Nu ser jag nog så här Instagram-reklamen och liknande framför mig. Jag har aldrig hittat någon färdig satay. Nej, det är ingenting. Alltså jag tycker inte att... Jag tycker inte på något sätt att det inte är gott. Satay-sås. Men det är aldrig någonting jag gör själv, alltså. Jag vet inte varför. Det är gott, men det är inte någonting jag skulle ställa mig och göra själv. Av någon anledning. Vad är storyn i spelet? Storyn började ungefär som i Super Nintendo-spelet, att Musse och hans vänner var ute och lekte
på en äng vid en skog typ. Och de hurrade och tjoade så mycket. Så de lyckades väcka en om det var en trollkarl eller en häxa som bodde i slottet i närheten av skogen. Och den här personen blev så förbannad på Musse och vänner att hen helt enkelt kapslade in dem i tavlor. Och det är upp till Musse Pigg att fixa det här. Ja. Så av någon anledning så typ får man trollstaven och så sa den här trollkars liknande saken till att här får du, lös problemet. Så det var märklig start på storyn. Jäkla ungar och förra väsen, tänkte trollkaren. Ja, precis så var det. Jävla skit, jag vill man bara ta det lugnt liksom. Hemma gjort pyttipanna. Hej Rickard! Yeah! Tack så mycket Rickard för 200 bits. Välkommen till som chattdrake med bullens korv i högsta hugg. Länge sedan man bittar lite, ja, men det är trevligt Rickard. Tack så mycket. Nu behöver vi lägga den här isblocket rätt. För kolla här nu. Ja. Blir det rätt om man lägger den där eller? Stevie får känna sig besegrad sen igår. Och Point Blank, nu såg jag nu. Du käkar fläsksnitzel. Samma teknik som King Boo i Luigi's Mansion 3. Ja, just det ja. Det spelar jag aldrig klart. Jag tror Tiny Ten kom i vägen. Dvärgarnas veckopeng. Ska vi se, den där... Ja, undrar om vi kan göra så här. Återigen, banan går inte på tid. Stekt fjärg. Dvärgarna äter han i huset ju. Så han får ta tillvara på de stålarna som finns. Pulvermos alla grus. Vad innebär pulvermos alla grus? Tjena Golle, välkommen. Jag vill inte ha one-up, jag vill ha healing. Vad ska vi göra med våra one-ups när vi får slut på HP liksom? Hemligt recept. Ja. Det låter ju minst sagt fantastiskt. Nej, det vill jag inte ramla ner. Det spelar ingen roll. Många bitar har kvar. Jag har 2 bitar kvar. Vitpeppar är ju typ det klassiska receptet Celsius. Men jag tycker svartpeppar är så mycket godare. Så vi har inte ens vitpeppar hemma. Svartpeppar är så mycket godare. Även om det blir svarta prickar i moset. Just det, det var en stege här borta. Har vi fått någon spellåda eller någonting då? Det har vi. Ja, men... Nej! Fan. Och en droppe mjölk. Ja, dillkrydda också. Nice touch. Okej. Den här kommer bli problem att ta. Så vi använder speldosan. Ja, välkommen tillbaka. Nej, fan, jag skulle inte ta skada på den där. Ja, men det där verkar ju vara någon grej som är på flugan, Susanne. Där har jag sett lite överallt på nätet. Mm.
Ja, precis. Där ligger ett skelett nu. Fan. Men det är bra. De här sista banorna är lite klurigare. Det är bara att tacka till mot. Det jag inte gillar är att man inte kan döda fienderna nu. Det är lite märkligt, tycker jag. Nej, just det. Där kan vi stå på stegen. Där uppe var det en massa härj. Äta choklad och så. Ja. Sen är det typ, alltså dricka mjölk till grillchips är ju inte dumt heller, alltså. Det är någonting. Och av mjölk till dillchips också för den. Det gifter sig rätt bra i smakerna. Det är inte alltid det bästa att hälla upp läsk till chipsen. Eller öl. En skvätt curry i moset, det har jag nog aldrig provat. Det lät ju nice. Nu ska vi se, äpplena är ju rätt menlösa, så vi har typ oändligt nu. Matlagningshacks. Det är bara för att det är så många här inne som älskar mat så sant. Mat är ju ett vinnande koncept ändå, vad säger vi? Ja, det var bättre Siba-Erik i de tidigare världarna faktiskt. Men nu när vi har fått den här kraften att kunna förvandla de här blocken så här. Då har det tagit lite längre, nu tar banorna lite längre tid, precis som du säger att det är seg gameplay. För det var bättre innan vi fick alla de här krafterna. Vi har liksom fått en ny kraft i staven på varje bana. Eller varje värld, var tionde värld. Och då har liksom spelet blivit nya pussel har presenterats för oss liksom. Men det har ju gjort att spelet har blivit lite segare när vi måste stå och förvandla de här jäkla blocken hela tiden liksom. Och så, ja. Är hitboxarna lite sådär. Alltså, nu är jag ju samma som jag gjorde förut här. Det här kommer inte gå vägen. För han kommer ju hoppa efter oss där tror jag nu. Eller? Nej, det gör han inte. Ja, ah, men det är ju för att det är ju Gameboy, Susanna, eftersom att det är Super Gameboy-kompatibelt då, så det går ju inte. Helt enkelt. Det är för tekniskt avancerat. Men alltså, den där... Är det där? Så det har ju bytt färgpalett mellan varje värld. Första världen var ju typ brun och förra världen som var is var ju såklart blå. Så det har ju gått de logiska färgtonerna liksom. Ja men precis, det duger gott för att vara Gameboy skoterdagen. Helt rätt. Kastar vi den där så kommer vi inte, nej precis. Så jag måste ju helst få bort den där elden för att... Jag vill ogärna dö här igen nu. Och så hade han en polare här inne. Och han... Nu använder musiklådan här. Nu kommer han inte röra sig på ett tag. Så den sista vi behöver är ju någon av de här kristallerna där uppe garanterat.
Så det kanske funkar som så att vi kan stänga ute handen. Om vi gör så där, kanske han inte kan komma in till oss. Vart är Zweihänder? När man behöver den grus. Okej, okay, 50-50 om vi får rätt... Nej, ja men healing, det är nice. Nej! Jag vill se, vi behöver... Nej. Det är, precis, det är olika färgpaletter, eller vad tänker du på? Okej, jag måste lägga den till höger. Jag ska ligga till höger. Nej, fan. Var det inte den? Då måste den sista kristallen vara här. Ja, där uppe och där nere. Okay. Nej, en fiende! Okej, han kan inte komma ut därifrån, eller? Nej. Och du kan inte gå ner... Nej, skeletten har generellt sett en lättare. De härjar inte runt lika mycket som de andra fienderna, men de kan inte dö. Sådär. Bam, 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 bam. F, R, Z, M. Bana 40 eller 41 i sista. Jag tror 41 i sista. För det kommer liksom vara... där bossen är, tror jag. Eller jag tror, ja precis, jag tror bana 40 är den sista pusselbanan. Och jag tror bana 41 blir bossen då. Sex bilder här också. Vissa banor behöver man typ betydligt mer än sex bilder. Men det spelar ingen roll igen. Jaha! Speedtech, vi bara går igenom saker. Nej! Så nu är det 50-50. Kommer den lägga sig i vägen eller kommer den lägga sig där? Den låg sig där. Men då skulle vi kunna förmodligen bygga en liten trappa. Nu ska vi se om vi gör. Nej, inte där. Vi skjuter bort den där. Oj, fel knapp. Nej, det där kommer inte funka. Nej, det där kommer inte funka heller. Jag anser att det inte ligger någonting under dem där. Men jag tar bort dem ändå tydligen. Där kan vi hoppa upp. Och där ska vi ramla ner för att få den. Boing. Där fick vi healing, mycket trevligt. Ja, men tjena Cordova, hur står det till? Hur
står det till? Är du Mario pepp nu? Efter Nintendo Directen. Var det du handlat? Oh ja. Bra, bra, bra reaktion. Fan, jag gör ju de här fel hela tiden. Men det här blir också galet, eller? Fast den där får man lov att slå. Nej, det fick man inte göra. Jag fick för mig att man inte slår den sådär. Jo, men det är bra, tack. Det är bara fint här. Vi fortsätter ju med en mussepil. Och det är skönt att det är fredag imorgon. Kan man inte direkt klaga på. Men hur vill de här nu då? Men det här blir för tajt. Tjenare Steve. Tack för prenumerationen. Hoppas allt står bra till. Det tar ju för lång tid att förvandla fram de här blocken, alltså. Som, precis som Siba Erik sa, det är lite trögt gameplay just nu. Tjena, slusk! God afton, eller? Men det där blir ju inte bra, eller? Åh, ska vi göra... Ärkerivalen som firar fred. Nej, så var det ett one-up. Det skulle inte stå så. Okej. Men det... Det måste ju bli rätt. Varför kommer den där framför oss inte... fler som firar fred. Ja, det var lite skillnad på ärkerival och... Vi får inte slå... Alltså, Musse åker ju tillbaka. Jag antar att vi inte får använda den här. Vad händer om jag gör så här då? Ja, men det här blir rätt då. Det är inte bra när man har det som autokorrekt på telefonen, liksom ärkerival. De har skrivit det lite många gånger. För att det ska kännas okej, liksom. Hiro blir till Hiroshima. Ja, och min telefon skriver ju Giro. G-I-R-O. Nej, jag tycker inte om Hiro. Post Giro Hiro, ja.
nej. Det här var inte bra. Nej, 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 försvinn. Ja, vi har två karameller så det ska vi klara sig. Okej, okay. Det såg ut som... Ja, då låg det väldigt one-ups där uppe då, för det där var ju... Jag trodde att vi skulle upp där och här, ja. THVM. Pamparam. Skönt, skönt när man börjar med klubban som är full hälsa. Okej, okay. Det ser ut som vi kanske ska gå vänster först här uppe. Jag skulle kunna tro att det är en kristall här. Tjena, error! Hur står det till? Ja, men precis. Nu känns som man börjar lära sig spelets basic-grejer när det ligger exakt så där som man trodde. Annars hade man behövt sprunga tillbaka dit. När resten var löst, liksom. Tänk om Solomon's Key eller Hyperloadrun hade haft så här seg framkallning av blocken. Alltså. Han är ju rapp när han går, Musse, och hoppen är lite wonky tyvärr. Det är väldigt lätt att hoppa fel. Om det är så här eldar. Eller precision, rättare sagt, är lite halvklurigt. Det känns som vi kommer behöva gå där nere förr eller senare, men om vi lägger lite block här. Det känns som den här banan är ganska linjär. Aha, nu gjorde jag ju bort mig. Nu kan jag inte ta den där. Eller ja, rättare sagt, jag måste... Hopp. Då ska vi placera... Nej, skulle jag ha placerat den? Ja, en längre bak. Där ska den vara. Nej, för då kommer vi inte... Vi tar den sen. Det verkar vara någonting åt det här hållet. Jag vill ju ändå inte hoppa ner och ta skada i vattnet där ifall... Ifall det är någonting så kommer jag äta mycket HP på sen. Ja, 40 totalt. Så jag tror 41 i sista Cordova, för jag tror att bossarna inte räknades in i de jämna talen. Att det liksom är en bana utöver. Så det är 5 banor kvar plus boss eller någonting. Sen blir det Shadowgate. Shadowgate tror jag ändå kommer... Vi kommer nog få en permanent game over på den. För facklorna kan ju ta slut. Sen kan man ju använda sparfilen ganska så smart att man... När man har irat runt och kommit på vad man ska göra så kan man dö med mening för att sen då resorta till den. Till den senaste sparfilen. Vill du förklara vad du har vunnit för någonting? Jag har vunnit en storfmus helt enkelt. En storfmus? Och vad är då en storfmus? Ja, det är en stor fladdermus. Ja. Tack så mycket, Minge. Det är en stor fladdermus. Tack så mycket för 70 bits. Nej, så Shadowgate tror jag... Det spelade jag igenom med Nicke för många, många år sedan. Och jag kan inte säga att jag direkt minns något från genomspelningen. Så det kommer nog ta sin lilla tid. Såga nuvarande spel vill Error att jag ska göra. Musse Pig 5
Magic Wands till Game Boy. För det första förstår jag inte hur den här spelserien kan leva fortfarande. Det här är alltså det femte spelet i Crazy Castle-serien. Och ett spel där första spelet i serien inte ens var bra. Hur kan den ha fått fem uppföljare på Game Boy? Och den lever dessutom vidare på Game Boy Color och Game Boy Advance. Sen att de har slarvat ihop IP:n och spelen är Musse Pig i Japan. Och sen så blir det Bugs Bunny, Hugo, du spelar någon clown i Japan tror jag vid något tillfälle också. Ja, och alltså, visst, den här stav-upgrade-systemet är ju fantastiskt kul. Men varför ska jag... Kolla här, Error, hur lång tid... Så här lång tid tar det för mig att skapa ett block i det här spelet. Så det är inte konstigt att gameplayet kan vara bland det segaste man har upplevt senaste året, liksom. Så det, ja... De slarvade bort den här trötta serien genom att göra ytterligare ett spel. Helt enkelt. Jag menar, storyn, de hade ju kunnat komma på något. Prisa, Kystall! Alltså, jag älskar att de gjorde ett femte spel i Crazy Castle-serien. Det kom till NES och sen bara... Smack, aha, här köper de. Här köper de spel som tokar, så de bara pumpar ut till alla glada japaner, amerikaner och europeer som dessutom kunde köpa spelet flera gånger för att de bytte IP på det mellan de olika länderna. Så att ibland spelar du samma spel när det var Musse Pig och ibland spelar du samma spel när det var Bugs Bunny. Så det är ju fantastiskt när man älskar ett spel så mycket att man kan spela det exakt samma spel både som Hugo och Musse Pig. Jag tror vi har gjort det i projekt Game Boy dessutom. Sen älskar jag den här Super Game Boy-paletten. Att de verkligen, istället för att ta vara på det, så liksom använder de olika paletter på de olika världarna. Så att det blir så här: wow, undra vart vi är nu. Ja, en lila värld, det måste ju vara magiskt och hemligt. Och att när vi var i isvärlden, då var det verkligen blått. Så att man liksom såhär, ah shit, jag känner hur kallt det är i det här rummet nu liksom. Musiken, Kemko levererar som vanligt. Och jag tycker det är roligt att se de här små tavlorna som man samlar ihop också. Och bra bossar också. Du gillar de Zelda-liknande diamanterna, det var en fin här. När jag prisade... Jag sa att det var jättebra. Värt att nämna delayen för att göra bort igen tid att tänka. Ja, det är fan bra. Du borde klippa prisningarna. Kommer skapa så mycket finare. Tjena Emil. Här var det priser i. Ja, men jag köper vad du säger, Osmackan. Kanske var lite väl sarkastiskt. Ja, jag tar åt mig kritiken. Nej, men ska man vara seriös, så här spelet helt okej. Okay. Det är inget mästerverk. Det är ett sånt här spel så när man börjar spela det så är det inte en fråga att om man kommer klara av det, utan det är helt enkelt en fråga när man kommer klara av det. Och sådana spel är ganska skönt att spela ibland faktiskt. Nu ska vi se. Väldigt omtänksam, ja. Så. Och det är ju enklare att visa spelen, tror jag. Såga dem. Tor. Kommer åtta, som man säger. Vi andra kommer fnissa åt det. Tack för det. Ja, det vart väl back to back sådär. Då kändes som man kanske missar lite grejer. Jag har mycket att träna på när det kommer till de där sågningarna och prisningarna.
Och den där kommer vi inte kunna ta så där, nej. Okej, den där måste vi skjuta bort. Vilken märklig bana det här blev då. Ja, och den där får vi inte skjuta genom diamanten där, nej. Men vi kan göra så där. Jag vill inte ha äpple. Ja, jag tänkte på det också, point blank. Ja, det hade varit fint, skulle jag lova. Tjena Retron Comic Dude, välkommen. Inte alls stress, ja, det känns lite så här. Slutbossmusik nästan. Det märks att det är sista världen. Men prisa NBA-skräpet. Alltså jag sa det igår, Sluska. Jag vet inte om det var här då. Men jag och Emily kollade igenom en sån här video på YouTube som hade alla 1049 Gameboy-spel. Man fick se 10 sekunder av varje gameplay och allt sådär. Och när NBA Live kom upp, alltså, jag fick se gameplay från det, så är det så här. Alltså det här måste, NBA Live måste vara det sämsta på Gameboy. Det måste det vara. För det är fruktansvärt menlöst dåligt, alltså. Go Elmin, välkommen. Du är sugen på att spoila efter gårdagen. Förstår jag. Efter banningen. Eller timeouten. Hur är läget, Joel? Alltså avsnitt 5, det är kul. Ja, vi kommer förmodligen se 3 och 4 i helgen. Se om vi kanske klämmer 5:an också. Om du säger att den är så bra. Nu ska vi se, det här blir ju galet igen. Så vad händer om vi gör så här? Nej, tyvärr har ju staven inte bråttom. Äckliga ansikten kom i början, Emil. Storfmus, check, finns i Google-dokumentet såklart. Väggpenisar har vi nog stött på. Stalaktiter har jag inte tänkt på. Det kan jag ha förträngt. Inga nuffisar, men det kom några paddor istället. Paddor är alltid bra. Den är rolig på grund av en grej. Okej. Ja, nej, men det märker vi när vi kommer hit på Elmin. Men ja, serien är bra. Umbrella Academy är riktigt nice. Det är en sån jag aldrig hade kollat på om inte Emily hade nosat upp den. Men det beror ju på att jag själv aldrig nosar upp serier, utan jag blir ju liksom tipsad. Tipsad. Ibland. Och då tar jag till mig dem. Så när Emily sa, det här ska vi se på, då gjorde vi det. Hur många har vi kvar? Vi har en bild kvar att fånga. Ja, precis, det var med my cam där. Ja, ah, precis. Ja, det här ska vi se på. Okej. Tjena Roach. Ja, du har sett den, Minget. Vi börjar kolla säsong 2 här förra helgen. Så vi måste komma upp till den här kristallen. Det, alltså antingen gör vi det genom att börja där eller senare.
Så det är 50% chans att det här blir rätt. Eller? Då får lägga den längst in där sen. Skönt att han inte har bråttom och ser pigg, alltså. Jag är inte säker att det här är rätt kristall heller. Men det var det. Nice. Palt Warrior, hur står det till? Tack för hosten. Bana 37, 38. Ja, vi har 4 banor kvar plus boss. Borde det vara. GG på Batman Palt. Jag såg när du försökte dodgea med middlesticken också. Fantastiskt bra. Fantastiskt bra. Det är tur att du finns här och ger någon lite fin kultur också, Emily. Ja, jo, men så är det. Tyvärr ligger vi efter i serietittarna och fruktansvärt. Nicke frågade helgen om vi hade sett Last Dance, och den har vi inte ens börjat på. Tyvärr. Och High Score har vi inte börjat på. Nu bokar Al Greener i Mario 3D All-Stars. Nej, men återigen alltså, Mario 64 på Switchen med Pro Controller och allting, det blir fint alltså. Det blir fint. Ja, den finns på både spel och sånt och webbhallen har jag sett. Hej, tack så mycket. Anonym giftare ger Palt Warrior en prenumeration på kanalen. Tusen tack. Mister eller Miss Anonym. Och välkommen som prenumerant. Igen, Palt Warrior. Nu kan du använda emotes. Tack vare den anonyma givaren. Man ligger alltid efter. Sådana som jag ligger före. För ja, jag låter det hålla det osagt. Tyvärr ligger ju serier ligger alltid lägst ner i min priolista. Det är alltid spel som går före liksom. Så det är därför jag aldrig kollar på det. Man har ju alltid spel att spela. Eller? Det här blir fel. Jag måste lägga där jag står nu. Ja, och fördelen med spel och sånt är ju allokeringssiffrorna också. Al Greener, så att man... De vet ju hur många spel de får in, liksom. Medan... Andra hemsidor har inte alltid den informationen. Det här är jätteelakt. Där måste vi ut och skada. Det är designat så. Har vi fått 2 klubbor, så det är inte hela världen, men... Fortfarande taskig design. Man får Coop-poäng. Billigare mat att köpa till spel, ja. Det var bara 70 utlovet kvar. Jo, de får ju inte oändligt på release. Det måste ju allokeras rättvist. Nej, Mario 35 kom väl till vintervåren. Det var Mario All-Stars som kom på Nintendo Online i Chosan idag. Så betalar man för exempelvis spela Animal Crossing Online och sådär, så gick den live idag. Jag tror att det var typ... Det är säkert någon i chatten som har koll. Men det var långt kvar till den släpptes, tror jag. Fan, nu la de sig ju precis där jag ville skjuta.
Vad finns det här uppe då? Ja, var det 1 oktober på Mario? Då missade jag totalt att det var så snart. Vad var det som kom till våren då? Var det 3D World? Nej, det kom inte. Jag vet inte. Ja, just det, spelet skulle försvinna efter. Av någon märklig anledning. Det var 3 anledningar. Hur många såna här vi har? Vi har 4 kvar. Sega banor nu alltså. Riktigt sega banor. Jag gillar verkligen början av spelet, men de här banorna drar ner på helhetsbetyget lite, tycker jag. Hade spelkontrollen varit lite rappare, då det hade varit okej. Sen är det klart att det bidrar ju till utmaningen att spelkontrollen inte är jättesnabb liksom, utan man får tänka lite strategiskt. Tre bilder kvar. Det var ju någonstans, ja precis, det är in här vi behöver ta oss dit. Ja, det var här det blev kaos med våra kära skelettvänner. Ändå svårt att tro att alla saker vi behöver ligger här inne. Men du får inte. Jag fattar inte riktigt när de får lov att gå ner för plattformar och sådär. Men uppenbarligen får han inte gå ner för den här plattformen. Få såna hyper loadrunner vibbar här ibland. Två kvar nu, va? Ja. Va? Dead end? But why? Kommer det vara ett skelett som härjar här, ja. Oj, fel knapp. Eller fel knappkombination. Till höger här tror jag inte att det var någonting. Ja, men alltså, hur kan det inte? Kaos! Teleport där under. Okej, här har vi. Nej. Två kvar, ja precis. Den där så blir det fel, så vi ska lägga den där, va? Eller? Det blir också fel. Där ska vi. Pam. Ett äpple.
Då hoppas jag att den sista är här borta. Snart kommer ju sista världen ta lika lång tid som... Eller de sista 10 banorna kommer ta lika lång tid som de 31 banorna. Och det är som Rospiggen uppmärksammade för ett tag sedan, att det verkar vara en ganska vanlig speldesign att en bit av det sista i spelet tar ofta längre tid än vägen det tar sig att komma dit. Nej, 40 banor. Jag tror att 41 kommer vara sista banan. För jag tror att bossarna inte har haft ett nummer på sina banor. Så att jag tror att egentligen är det 44 banor, men spelet har sagt 40. Jajamän, Rickard. Nej, Techbox. Det var Rickard som peppade, och det var Techbox som stack i vägen stund. Så vi har ju inte allt för många banor kvar här. Men varje bana tar ju en kvart nu. Och banorna i början av spelet tog ju liksom 2 minuter för att ha. Ah! Fan, den där hoppen är lurig. Nu behöver jag inte ens klara av det där hoppet. Där borta hade vi en trampolin. Det ser nästan ut som att vi ska ta den trampolinen nu. Långt upp till höger är en trampolin, det måste jag komma ihåg. Hur många bitar är det här för övrigt? Jättemånga bitar. Nej, det var en teleport! Vi kom till kristaller, så det spelar ingen roll. Bam, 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 bam. Okej, och den teleporten tar oss härifrån igen, så att det gjorde ingen större att vi råkade stampa på den. Sen tar ju inte alltid teleporterna tillbaka till exakt samma ställe där man var. Nej, precis, för där... Nej, just det, ja! Så där är de. Vi kommer inte kunna ta den från det hållet. För vattenfallet pressar ner oss. Men... Kan vi gå någon annanstans där? Jag glömde bort hur det såg ut. Och jag tror inte vi kan slå på det vattenfallet. Nej, för man måste slå. Det går ju snabbare att göra så här. Det är inte på många ställen det har varit sådana där vattenfall som trycker ner den. Det känns som en gameplay-mekanik som de borde ha utnyttjat i sönder, liksom. Elden verkar ju ha lite mer rörelsefrihet än skeletten, men det gör ju ingenting eftersom att vi kan döda dem. Utan ens behöva använda äpplen. Där har vi en kristall. Ja, nu är vi på trampolinen. Puff och Buff tog strax under en timme, och då körde vi alla banor i hela spelet. Så det har varit en rolig genomspelning. Det är några banor som man aldrig ser i speedrun-sammanhang, för att de inte behöver spela dem. Så det tyckte jag var roligt att köra allihopa. Där är ju menlöst att gå. Här har vi lite kristaller. Hur många har vi kvar? Vi har 4 kvar. Jag tror vi hade 21 extra liv eller någonting på slutet, Emil. Det var väldigt generöst med one-ups.
Men så tror jag att jag lyfte på varenda låda i hela spelet. Mer eller mindre. Det var inte många som lämnades orörda. Bambarabambaram. Där nere har vi ju vattenfallsgrejen vi inte kunde ta förut. Och där har vi två kristaller. In här verkar jag inte vara. Ja, nej men hej på dig, det var ju trevligt att du var här. Ja, precis. Många kör... Jag såg det. Det är ju över 100 potentiella deltagare i Tiny Ten den här gången. Om de räknade typ alla som hade anmält sig och på två olika ställen eller vad det nu var, så tror jag det var 111 potentiella deltagare i Big 20 den här gången. Och Bad Breaks hade ju chansat på att det skulle komma över 100. Det var han helt säker på. Sen kommer det säkert vara bortfall på en 25 pers eller någonting sånt där. Men ja, det är mycket prestige i årets Big 20. Jag kommer inte ihåg om det är nästa helg. Jag har inte koll på datumet. Tyvärr, slusk. Jag har inte lagt det på minnet. Tre timmar sedan. Nej, jag vet inte alls. Big 20 den 12. Ja, det är ju nästa helg. Ja, precis. I det här spelet är det 40 plus slutboss. Eller 40 plus bossar. Nej, det är inga lätta spel. Sen är det ju typ så här. Okej, det är bara Tyson i Punch-Out liksom. Men det är ju inte lätt bara det. Sen är det klart att det finns strats som gör han betydligt enklare än en blind genomspelning på honom och sådär. Men det är väl fortfarande typ hela ninja-guiden och grejer de ska ta. Så det är en rätt galen Big 20. Men det var väl framröstat vilket spel det skulle bli också bland. Tyson Blind, ja den är jobbig. Hoppas, det kommer alltid vara någon som kommer in och kör de där maratonen blind. Hur stort brukar deltagandet vara? Alltså det brukar väl ändå vara 30 till 40 rent spontant, eller? Inte riktigt koll, men det känns Infinite Mystery, ja. Okej, här vill vi inte gå ner. Här är det ju bara... Ja, det är om det är en teleport där nere, i och för sig. Men det tar vi sen. Där vill jag inte ramla ner av misstag. Så här för att klara av det här hoppet. Det kunde vi. Spelet är helt okej. Sista världen här har varit lite i segaste laget de sista 10 banorna. För att det tar ganska lång tid att förvandla fram sådana här blockgrejer som gör att gameplayet har liksom blivit ganska så långsamt. Men det är ju fortfarande ett av de bästa spelen i Crazy Castle-serien. Jag minns att jag gillade Crazy Castle 2 mer än Crazy Castle 1. Så har vi spelat 3:an eller 4:an som är Gustav. Och den var helt okej, men det här är bättre än
det här är bättre än Gustav. Nej, det har varit en låt per värld på Alt Warrior, och varje värld har varit 10 banor. Så det har bytts på det sättet. Så det är ju samma låt här fram till bossen. Bossen är väl var den här trollkaren, eller trollgumman som man störde i början av spelet. Som stängde in våra kompisar i tavlor. Ja, precis. Det är väldigt synd att staven är så långsam som den är. Det hade varit bättre om typ så här, för att uppåt. Det här är när jag håller nere knappen, då skapar jag de här blocken liksom. Oj. Och uppåt, då skjuter jag ett skott, och det tar ju också ganska lång tid för den att komma fram. Så det hade varit trevligt om typ så här neråt och B ganska instant hade skapat ett block. Historien, eller storyn i spelet, Goelmin, var nästan som Mickey's Magical Quest i SNES. Att Musse och polare härjade på en äng utanför en skog i stort sett. Och då var det någon trollkarl som blev asförbannad på dem för att de väsnades. Och så stängde han in alla förutom Musse i tavlor. Och sen så fick man den här trollstaven, och så sa han typ såhär, du kan ju försöka rädda dina vänner om du vill. Ja, men Crazy Castle-spelen, du har inte alls en trollstav så här i de andra Crazy Castle-spelen. Och vissa Crazy Castle-spel kan du inte ens hoppa i. Så det är väldigt stor skillnad på spelen. Tjena Purjo, välkommen! Det går bra, tack. Det är sista världen, de sista 10 banorna i sista världen. Så spelet har fått en liten trögare approach. Men det är fortfarande helt okej. Musse höll skogsrave av någon gammal gubbe, sunade till, ja, precis. Det här är den bästa. Tänkte du på musiken på allt, eller tänkte du på spelet? Schysst trollkar, jag har spärrat in Musse också. Ja, men precis, hade han nu spärrat in Musse i en tavla också, då hade han ju sluppit problemet, liksom. Så vi får se om det är någon twist här i slutet av storyn. Fan, vi har missat en tavelbit någonstans på den här banan. Den här låten är ju bra. Det är ju Kemko som har gjort spelet. Som också gjort Shadowgate exempelvis, palt. Så man hörde ju man hörde på någon bana att det var lite Shadowgate-vibbar. Ha det gott, Celsius, tack för att kolla förbi. Och sen... Det är även Kemko som har gjort... vad heter det? Sword of Hope. Storfmusens låt, liksom. Ja, precis. Man borde... Det kanske finns romhack på de här. Inte för jag tror det är så, men... Jag vet aldrig. Där har vi en teleport vid någon vatten. Den där har vi inte tagit. Det är nog... Där är nog lösningen på problemet. Det ska finnas vatten här som vi kan... trollstava oss över. Men ja, jag trodde absolut att vi skulle vara klara med Musse Pig efter halva streamen. Så det blir lite mindre Shadowgate idag än vad jag trodde. Om vi ens klarar av Musse Pig, det kanske är horribelt svårt här. Okej. Okay. Fan. Det fattar jag inte riktigt. Nej, Emily vill se mer Musse. Hur kommer vi dit då? Vi har ju lyckats gått dit. Jo, men det var här borta, va, förresten, när jag tänker efter. Så kolla. Kan man säga att vi ska gå ner och runt där? Bobby, when I say hero, I don't mean some weird Game Boy freak.
I don't mean some weird Game Boy freak. Tack så mycket, Slus. 50 bits. Du är så pepp på det här spelet, Emily, att man nästan tror att det är du som har önskat det, liksom. Jag tror det var Figaro, katten, som skärmade dig. Bitalerten, ja. Bobby, when I say hero, I don't mean no damn Game Boy freak. Det var Slusk som hittade den när han satt och slökollade på den här serien. Där har vi en kristall. Hur kommer vi till dem där då? Då är det nere i vattnet vi ska här, okej. Äppelattacken är ju instant, så den är väldigt praktisk att använda. Nej! Och har de äntligen gått ut med Disney Plus-informationen? Den har ju varit ganska så evasive än så länge. Nyckelänkare, nice. Ska vi se. Ja, det här bör vara den sista pusselbanan. Om jag inte är ute och cyklar i upplägget. Ser det bra ut då, allmänt? Ja, jag kan ju självklart kolla i Discorden sen, men känns det bu eller bä? Det var väl snack om att typ alla Simpsons-säsonger skulle vara med. Mandalorian är typ den enda reklamen man har fått sett. Herk är med. Bättre än vad väntar. Ja, men det är ju ändå bra betyg. Vill jag påstå. Ta bort de här eldarna, just in case. Det här är ju potentiellt den sista pusselbanan. Det är inte säkert. Men det lutar åt det. Jäkla massa. Tjena, Itisin. Det här bör vara den sista pusselbanan. Och så sen bör det vara en boss. Men jag kan ha fel. Så Shadowgate sätts väl igång. Innan 8 skulle jag kunna tro. Okej. Kan vi falla så där? Nej, det kan vi inte göra såklart. Utan vi måste låda oss upp. Ja, Mandalorian är ju intressant såklart. Babes in Toyland, det låter fint. Jaha, vi hade kunnat använt trampolinen där, det såg jag inte. Det var väldigt märklig svårighetsgrad på den här spelen. Eller på det här spelet. Svårighetsgraden är liksom obefintlig egentligen.
Impasset av det. Jag har också bara sett att de har visat år. Och inte liksom en månadskostnad. Där kan vi hoppa upp sen. Ja, ah, just det, Marvel, ja. Aha, du syftade på... Ja. Man kommer ju alltid hitta typ de serierna som man... Typ så här, de som man önskar var... Jag antar ju till exempel att Darkwing Duck inte kommer vara där. Det skulle göra mig väldigt förvånad. Home Alone! Ja, det är nu bara så till det. Frankenweenie! Ja, men precis Golden, men går det att köpa en månad? Jag är inte direkt intresserad av att betala för ett år. Okej, där var det. Det ska finnas en månad. Då så. Undrar om de gör som alla andra och har en gratis månad också man kan prova på. Eller de kanske kör sådär 2 veckor eller någonting. Vi hade 2 kvar. Här kunde vi inte klättra. Nej, precis. Och där kan vi inte gå. Ja, just det. Resident Evil 7 kom till Game Pass. Ja. Tjena, Fletcher! Det går fint här, tack. Vi är nog ganska snart klara med det här spelet. Vilket är det bästa Crazy Castle-spelet? 2:an tror jag är till syn. 2:an kändes betydligt mer intressantare än 1:an. Och det här tappar lite på slutet. Nej, men... En till anonym giftsub till Gollet, tusen tack. Anonym, om det nu var samma eller en annan. Så tack så mycket och tack till Gollet som hänger här också såklart. Bara 69 spänn, ja just det, ja, men det stämmer, då blir det 720 per år ja, om man betalar sådär, ja. Just det. Lite varm choklad på det här, men det tycker jag är Emily. Där har vi en kristall. Det känns som man kan ramla ner här nu och behöva göra om en jäkla massa. Så jag antar att det här är en mimibild, ja. Och sen kommer det vara... Det kommer antingen vara här uppe eller så kommer det vara att vi ska gå tillbaka lite. Nej, ja, här kommer vi inte kunna hoppa upp. Ja, det är om det är en trampolin längst ner där. Kan det vara? Ja, det var det. Goelmin hittar inte bumbibjörnarna på listan. Ja, men här har vi varit redan. Okej. Okay. Ja, men där har vi en kristall. Thank you.
Kan det vara den? Nej, det var ett äpple. Här är ju en genväg som vi förmodligen vill... Disney's Adventure of Gummy Bears. Så heter den. Goel. Tack för hosten tidigare. Bobby, when I say hero, I don't mean some weird Game Boy freak. Sådär. Tack för bitsen, Rickard. Lite healing, vet du. JZWL. Så nu har vi alla lösenord här till Musse Pig. Nu får du skynda dig, Emily. Nu är du boss här. Jag vet inte om hon gick och hämtade choklad eller vad hon gjorde. I told you not to come in here. Now I'll have to deal with you. Personally, tjena burk. Okej, så vi ska förmodligen använda den vanliga attacken. Okej, så vi kommer vara för... Så vi behöver förmodligen lägga ett block där. Och så kommer vi kunna träffa han nu. Va? En träff! Det var sämsta slutbossen jag varit med om. You haven't finished yet. Det är andra fasen. Andra fasen. Jag tänkte väl det. Han känns som han är från Smurfarna någonting, den där Gargamel wannabe. Han tappar sin gear sakta men säkert här. Han tappar mössan, han tappar staven och... Nu blev han ett stoft bara. Ever en King K. Rool. Mini! Where are you? Nu, det här är ju awkward eftersom att jag gör exakt samma röst på Musse och Mimmi. Så, ja. Mickey, I'm here! Ah, men gud, vad tjusigt. Resten då? Minnie! Mickey! Vilken story! Va? You could come back safely? Vadå you could come back safely? Everyone is waiting! For you! Let's go! Sluska inte toavatten. Här har vi allihopa. Everyone could return safely. English LO10. Friends. Mickey, Minnie, Bow wow. It's good we could return safely. Oh, Mickey. I'm safe because of you. Thanks, everybody! Vadå Mickey, I'm safe because of you? Thanks, everybody! Det är så mycket konstigt. Oh gosh, let's take a picture. Please stand in the middle. Please reserve my place, okay? Don't move. Vad händer? Klick! Jävlar, vilken bild. Ja, där kommer det. The end. Fint.
Det vart ju bra till slut här ändå. Sista världen var lite seg, men overall ett helt okej spel. Som jag vill ha spelat väldigt länge dessutom. Köpte det i våras, men jag har haft ögonen på det länge. Tack för GGs allihopa såklart, Rickard Cordova. Nicky vet du, han är nöjd över GG efter den där luringen av slutbossen. Palt Warrior, tack så mycket för GG. Puddy och Kim Apa, Retron Comic Dude, tack för GG. Siba Erik, Mingert, tack så mycket. Rospiggen och Gwelmin, tack för GG. Weird Wolf och Wesper, Golle, Aethysin, tack för GG. Emily, tack för GG. Slusk, tack för GG. Kassett, Band och Emil Andres, tack för GG. Ostmackan, tack så mycket. Burkman, tack för GG. Gekos Spyware, tack för GG. Jonsson och Fletcher och Tridos, tack så mycket för GG. Cordova. Ah, Kalanka stod i mitten. Ja, fan, Kalle. Typisk Kalle. Och Al Greeney, tack för GG. Vi ska köra det här Shadowgate nu på nästan, hade vi tänkt. Men det är faktiskt en Game Boy Raffle innan dess. Game Boy Raffle som alla får vara med på. Så klicka på länken där för att komma till Game Boy-spelen. Jag hoppas att den jag ska bara dubbelkolla så att Wario Blast är avmarkerat. För att det är det sista som har valts. Ja, men Wario Blast är borta. Ja, nej, men då så. Vi ska hålla Rickard Paxa vinsten. Aj då. Ja, jag är ledsen allihopa. Rickard Paxa den.